Välkomna till denna vloggen. Idag har jag tänkt tona rutorna på två bilar. Saab 9-5, den senaste jag köpte, ska jag tona bakdörrar och bakruta. Sen har jag tonat dörrsidor på Lexusen, men det är bakrutan kvar. Och eftersom den är så stor och jobbig så jag beställde en färdigskuren som jag gjorde till Saaben också i samma veva. Den är ju så pass stor och bökig den rutan och kurvig, eller välvd. Så vi får väl se hur det går med den färdigskuren också. Här har jag i alla fall kört in Lexusen. Men jag kommer börja att visa paketet med toningen i och börja tona 9-5. Här har jag ett paket liggandes som jag haft inom vecka nu. Det är färdigskuren solfilm. Det här är beställt från sojafilm.se. Min kompis har monterat dem på Saaben redan. Och det ser väldigt bra ut. Man ser även bra ut också. Och det här är 85% mörkt då, så det är 15% ljusinsläpp. Men vi tar och öppnar den här så ser vi hur det ser ut. Så, det var öppet. En skrapa. Lite vettigare än den man får från Biltema. Större, så det känns bättre. Här har vi till Lexusen. Bakrutan. Den är ju ganska stor då, bakrutan. Och så har vi till Saaben. Nu är tanken att jag ska montera dörrarna på Saaben. Solfilmen på dörrarna. För bakrutan, det tredje bakljuset, eller tredje bromsljuset som jag har i bakrutan, är det två dioder som är trasiga. Och ett reparationskit i den kostar en 1000 lapp eller någonting. Och i samband med det då, om jag nu skulle tona innan, så finns det risk att jag skadar toningen när jag väl demonterar det. Jag väntar med bakrutan på den i alla fall. Nu har jag då börjat lossa dörrsidan här. Då är det tre lock då som man ska lossa då. Först ett lock bakom handtaget. Andra locket är ett litet lock på sidan här. Sen så ska man försiktigt bända upp hela den här då. Och för att få lös dörrsidan så måste den här lös, så kopplar bort den. Och sen sitter dörrsidan i klipsresten. Så jag ska ta och demontera den här. Så ska jag skruva ur skruvarna. Och de är av Torx. Tre stycken. En, två, tre. Jag ska skruva lös dem, demontera den, se hur det går och demontera dörrsidan sen. Nu har jag förberett första sidan i alla fall. Alla kontakter. Det är lite belysning och sånt. Och vajern där man ju bara lossa. Den ska också bort under toningen. Så där, då kommer jag börja med sidorutan, den stora. För de små sidorutorna måste jag ha en typ av gelé eller något slags grej, klister. För att fästa över lite små svarta punkter som sitter på rutan. Men jag tänkte rengöra den här, rengöra fönstret och så börjar vi sätta på. Så där, den här var väldigt lättarbetad tyckte jag. Den här är ju då avtagbar också, så om man skulle vilja montera den på nytt så är det bara att sätta dit den. Levereras utan någon skyddsfilm så är det bara att blöta på och dunka på helt enkelt. Men nu är det lite finjusteringar som jag tänkte ta på utsidan. Jag kollar utsidan och så står jag inåt och gör finliret.
Så där då vid första dörren. Första sidan på dörren klar. Väldigt lättarbetad, rekommenderas verkligen. Men nu, ja, som jag sa, jag ska få låna ett klister till den där rutan. Men ska strax åka iväg och bada. Så vet inte om jag tar cabben, kanske ställer på den och åker iväg. Så för den här står så länge, så kan jag fortsätta sen. Men jag tror det kommer bli dunderbra med toning på, ja. Jag ska ta och stänga dörren så ser vi lite tydligare. Sådär. Nu är inte andra sidan tonad då, så det. Men om vi jämför framruta och bakruta där då. Gör susen och det. Nu har jag fått tag i gelen här då, som jag ska ha för att dutta på. Ser ut så här, kommer från Evofilm tror jag, så den hängde inte med paketet som jag köpte. Det här är inte alls behövligt på vanliga rutor. Men som ni såg, det kanske är så här på många rutor också, de mesta. De här svarta plupparna kan det vara svårt för toningen att fästa sig. Så det här klistret då kommer göra att det sätter sig bättre. Men nu har jag dratt ut på det hela, jag satte en ruta än så länge bara. Nu är det den lilla och så tar jag de andra två på dörren. Och sen så tänker jag att jag kör även bakrutan. För jag kommer inte fixa bromsljuset just nu heller. Och sen så är den avtagbar så man kan ju tona på nytt igen om man skulle vilja. Jag kommer köra klart höger sida. Jag kommer köra klart hela bilen. Då har jag tonat klart bilen. Jag vill inte spela in allting för jag kände. Jag vill göra det lugn och ro bara istället för att hålla på och greja med kameran fram och tillbaks. Alla rutor, den lilla rutan på båda dörrarna var inte bäst passform. Men det får duga. Och bakrutan, ja, det gick bra ändå. Så nu har jag ju likadan på Lexusen, den är lite värre tror jag. Men det går nog. Nu ska ni få se resultatet i alla fall. Det blir en jäkla skillnad. Nu är inte bilen tvättad heller, men det. Här är rutan tonad bak då. Båda fönstren där. Ser ni skillnaden såklart. Med toning. Men det blir ju en jäkla skillnad mot förut i alla fall. Så det här får jag vara nöjd med. Känner jag. Så det är sånt här lite småpil som jag ska hålla på med den här i alla fall. Så länge. Det är rostfix och sen polering så småningom. Men det kommer i en senare video. Om ni är sugna på att tona rutor så beställ färdigskurna, det är så mycket lättare än att bara skära ut. Är det inte så noga, visst köp Biltemas avtagbara eller vad som helst, men den här är också avtagbar så det är ju också en fördel. Och att den är färdigskuren, så man kan ju dra av den igen och göra om det på nytt om man inte skulle vara nöjd då, eller om det skulle släppa till exempel. Det rekommenderas väldigt starkt. Så. Så där, då har jag kört in Lexusen också som ska bli redo för toning. Har plockat bort nackstöd och skyddet för originalbasen där då. Nu sitter inte den kvar eftersom jag har en baslåda. Men som ni ser, den är ganska välvd ut på kanterna här. Här använder jag Biltemas vanliga klistertoning. Icke återanvändningsbar. Det blev helt okej resultat. Jag är inte helproffs på att tona rutor heller, så då vill jag inte vara perfektionist att försöka om och om igen för att få det perfekt, men om jag vill få det perfekt så då lämnar man in det såklart. Men den här rutan ska jag också försöka göra så gott som möjligt med. Då har jag samma som på 9-5 klister för att klistra i de här svarta plupparna så att det ska fästa lite bättre i dem. Och en bättre skrapa som jag även använder där. Där har vi då toningen som ligger redo. Så nu ska jag väl egentligen rengöra rutan och sen förbereda med lite klister och sen på med toningen. För att torka rent rutan så använder jag mig av såpvatten som jag även kommer använda när jag skrapar ut toningsfilmen. Nu har jag en gammal Jördem RV-spruta, men den får funka. Jag har rengjort den helt ordentligt och sen blandat såpvatten i den. Så nu ska ni få se när jag tvättar rent rutan och klistrar i de svarta plupparna. Här är då toningen till Lexusen. Ja, det här är en jävligt stor film så vi får väl se vad det här går. Men jag ska göra mitt bästa så ni får hänga med helt enkelt och se hur slutresultatet blir.
Ja, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Tona aldrig en bakruta själv. Det går. Jag har fått till det ganska bra ändå tycker jag. Saknas några millimeter i kanterna på de här sidorna på vardera sida. Lite för kort, men det syns inte så jätteväl i de här svarta prickarna. Någorlunda ser bra ut utifrån i alla fall. Lite små gliper inifrån. Men försöker få bort så mycket bubblor som möjligt. Få se hur det blir sen när allting torkar och värmarslingorna anpassar sig efter toningen och sånt där. Men ja, ni såg hur jag kämpade förut. Jag gjorde nog om 3 gånger för att inse att det inte var helt perfekt. Men det ser ni, små glipa. Liten glipa där. Och en lite större glipa på den sidan. Men jag försöker leta upp alla bubblor som är och pressar ut dem. Det blir ju en jäkla skillnad med toning på bakrutan också. Heltoning på bakruta och där då. Frågan om jag ska tona där också och vara lite busig, men vi får se. Nu har de ju höjt, vad heter det, böten för små skyltar också, fake-skyltar. Eller om man kör med sånt där svart S-märke. Till och med det får man, men det ska vara 500 kronor i böter det. Bara att en del har förväxlat det och tagit 2,5 för det också, tydligen. Blir jag stoppad med båda de här skyltarna så blir det ju 5 papp och det. Jag vet inte om jag riktigt är sugen på det, fast det är snyggt. Det finns en baklucka, USA-baklucka, där lamporna går hit. Och då får inte en vanlig registreringsskylt plats. Men då måste jag ansöka om att få liten då. Och det, ja, det borde väl gå med den bakluckan om man säger att ja, men min andra baklucka gick sönder så jag fick köpa den här och den som fanns. Men ja, registreringsskylten passade inte. Så får man en liten. Jag försökte mig på det fram. De som var på kundservicen där sa att det inte var supersvårt att få skylt då. Men då kom jag såklart till en gammal gubbe som såg. Han såg ju alla de här småhålen då som är runt här. Så jag sa att nej, jag får inte plats med en stor skylt här. Men då sätt tillbaka det som satt där förut så ska du se att du kanske får tillbaka den. Men lägger jag igen den så kanske, ja, kanske det går. Vi får se. Det är mycket snyggare med mindre skyltar i alla fall. Sen så, jag har ju kört runt med de här men inte efter de nya reglerna tror jag. Har jag inte gjort. Det är ju en ganska udda bil så de tror väl att det är import kanske. Så här blev toningen i alla fall. Så nu har jag tonat båda bilarna. Ska lämna tillbaks den lilla svampen, om man ska kalla skrapan. För nu behöver jag inte den längre. Nu är jag klar med all toning som jag har haft planerad. Och det var egentligen allt för idag. Så jag hoppas att ni tyckte om det ni såg. Att det kanske kan vara värt att lämna in för toning istället. Om man inte, jag är ju inte petnogar, men det tar ju sin tid att tålamod på det här då. Men sojafilm, färdigskuren, avtagbar. Brukar vara det lättaste att tona med, så det är ett tips i alla fall om man ska tona rutan. Men det var allt för idag som jag sa, så vi ses i en annan vlogg. Hejdå!